Hej! Jag heter Marie Rödemark och jag är lärare. Jag började som lärare 1989, så jag har varit lärare väldigt länge. Under hela tiden jag har varit lärare är pedagogik ett av mina stora intressen. Pedagogik, hur lär man sig? Jag har experimenterat i över 30 år med alla mina elever. Och igår gjorde jag en ny sak med mina sexor. Det är en stor klass. De är 29 stycken. Jag har dem 40 minuters lektioner per vecka. Och jag har en metod som heter 5 ord per dag, där man lär sig 5 ord på en lektion. Och vissa elever har så otroligt svårt att lära sig 5 nya ord. Jag har glosor.eu där de kan sitta och öva på en dator. Och där kan de spela olika spel med orden. Men det känns ändå som att vissa elever kan sitta en hel lektion och sen lär de sig inte orden i alla fall. Så då tänkte jag testa en beprövad metod. För länge sedan, kanske 5-10 år sedan, kommer inte riktigt ihåg, så läste jag en artikel där de hade forskat på händerna, alltså när man gör saker med händerna, hur det är kopplat till hjärnan. Och eftersom vi har funnits som människor i 200 000 år så har vi utvecklat finmotoriken i fingrarna. Så om man gör saker med fingrarna så kopplar man på minnet. Och då tänkte jag så här, okej, nu testar jag en ny grej med den här klassen. Så alla fick skriva de här 5 orden 5 gånger. Jag skrev upp på tavlan och sen så fick de skriva av det ordet 5 gånger samtidigt som de tänkte vad det betydde. Så de öppnade en ny sida längst bak i boken. Och så skrev de. När de hade skrivit alla 5 orden och tittat på dem kanske bara i 1 minut. Det här tog alltså 5 minuter. På sin höjd 5 minuter att skriva de här 5 orden 5 gånger. Så fick de vända bort bladet och jag suddade ut de franska orden på tavlan. Och sen så skrev jag upp dem på svenska, de 5 orden. Och så sa jag, skriv de här nu. Och helt otroligt, det blev ett fantastiskt resultat. Vissa elever som har haft jättesvårt att lära sig de här orden på 40 minuter lärde sig dem på 5 minuter. Efter jag hade gjort det här så diskuterade jag med klassen studieteknik. Jag sa att studieteknik är tekniker man använder för att lära sig snabbare, för att komma ihåg bättre och för att det ska underlätta i skolan. Många av mina elever utbrast spontant, det här ska jag fortsätta med. Det kanske är dags att ta fram pennan ibland, skriva orden 5 gånger för att man ska komma ihåg dem. Nästa lektion valde jag ut de 15 svåraste orden de senaste 6 lektionerna eller 7 lektionerna. Och sen så fick de skriva dem 5 gånger. Och sen fick de skriva en kaféscen, för att vi håller på och skriver kaféscener med just de här orden. Och de lyckades skriva en kaféscen helt av sig själva. Dagens tips. Om man inte kan orden, om man inte kan glosorna, skriv dem några gånger för hand. För vi har övat upp finmotoriken mot hjärnan och minnet i 200 000 år. På en dator har vi inte suttit lika länge. Okej, det var allt för idag. Det kommer komma fler pedagogiska tips. Hej då!